Idag är det jul för världens ortodoxa kristna. I Sverige finns det omkring 100 000 ortodoxa. Och Rapport var med på en gudstjänst idag i Vårberg söder om Stockholm. Och faktum är att många av dem firar jul två gånger. Trettonhelgen innebär för de flesta att julen snart kastas ut. Men för de ortodoxa kristna som finns i Sverige är den här helgen början på julen. När vi kommer hem så ska vi äta lite julmat som vi har sparat oss till. Och så har vi lite julklappar till barnen. Den ortodoxa kyrkan bytte inte tideräkning till den gregorianska kalendern. Och därför infaller julen 13 dagar senare. För många innebär det att man faktiskt firar julen två gånger. Det är en världslig jul. På den julen ger man kanske julklappar, presenten. Men den här dagen, det är det sanna julen. Det är det riktiga. Då gör man inte den. Då går man till kyrkan och då är det verkligen en dag som en hedrar Kristi födelse. Det är som är meningen. Många ortodoxa kristna fastar i 40 dagar inför julen och äter varken kött, fisk, ägg eller mjölk. Under gudstjänsten idag tog både barn och vuxna emot nattvarden. Påsken, då vi firar livets uppståndelse, Kristi uppståndelse, och julen är ju de två allra största högtiderna. Mm. Så det är självklart för dig att gå i kyrkan? Absolut. Ja, Julia.